Hej Lopa! Hej! Det här är min bror Erik. Och idag så tänkte vi göra pepparkakshus. Wow. Ska vi börja på en gång? Klara färg är god. Ja. Nej. Alltså tänk om de här är helt trasiga nu. Då blir jag ledsen. Åh, vad det här passar. Nej. Ja. Ska jag öppna mitt? Vart börjar man? Jag tänker börja med skorstenen. Jag vet inte varför. Alltså man brukar ju ha smält socker. Men vi orkar inte smälta någon socker. För det kommer bara stelna innan vi hinner komma upp. Så vi ska prova limma med glasyren. Berätta lite om dig själv, Erik. 15 år. Ja, det var det. Alltså tveksamt om det här kommer bli bra, Erik. Jag tror att det kommer bli skitbra. Du får ju ställa dig upp innan. Du kan inte sitta och hålla i det hela tiden. Nej, okej. Det här blir jättebra. Jag tänker mig att jag ska sitta och hålla i det ett tag. Just att stela lite. Yeah. Okej, bra. Åh fan. Du får ju ta en 600 år för att ställa. Köpte du med svart choklad? Eller vad heter det? Mörk choklad? Ja, för att då får man röd och grön och det känns ljuvligare. Alltså det här känns som att vi behöver socker. Det känns lite så. Vi vet vad vi kan göra, vi kan ta ner kameran och så kan vi stå där medan det står på plattan och sätta ihop det. Och sen komma tillbaka. Ja. Okej då, ses vi i köket hörni. Hur varmt ska det vara? Kör full sprätt. Oj, oj. Ja, nu smakar det. Chip och frites. Ska jag köra eller? Ja. Med det här. Det får inte bli bränt på den. Får du inte? Nej. Hur varmt har du? Abbo. Nu luktar det jättebränt. Nej, men alltså, det här blir för bra. Ja, fast det här sitter inte riktigt fast. Det kanske var osmart att ha det här på först. Alltså, jag är inte så bra på fastan. Nej. Gud vad fint! Alltså hela den här... Fan! Varför tryckte du så jävla hårt? Kan inte du göra det här med? Jo. Så håll! Nu ska vi göra det här bara ett till. Men jag är då expert. Snabbare. Det här var jättejobbigt. Kolla, det är ett mellanrum här. Var står du? Där. Sen är det ju jävla taket också. Och ett hus till. Hur känner du för det? Jättebra, för det kommer ju gå bra. Högre upp dig. Så. Hur ska det vara så? Oj! Bra. Vänta, lås. Gör det så lätt för Erik. Är det dåligt? Det är spännande med en utmaning. Nu trycker du jättehårt så får du en utmaning. Men det där var inte du så bra på, det var ju mer jag bra på. Så att, Shit, det här sätter ju redan fast. Jävlar vad bra jag. Okej, det här med jag visste hur bra för dem så. Okej, nu är vi tillbaka och det där var ju ett helvete för mig, men det är skitbra för honom, så att det är kul för honom. Nu ska vi dekorera. Nu måste vi typ ha någonting att prata om, annars blir det skitstilt. Christmas tag eller brother tag? Brother? Ja. Mina klasskompisar kommer se det här. Hur gamla är ni båda? Rolig fråga. Tillsammans är vi 37. Nej, tillsammans är vi 32. 7 kan jag aldrig bli. Tillsammans är vi 32. Jag är 17, han är 15. 99-01. Hur retar ni upp varandra? Ja, jag kan berätta, han retar upp mig. Alltså, här är alla ljus och fint. De har sett såhär. Jag vet, jag kan inte... Vänta, eller säger såhär. Ja, men det där är ju coolt, det säger jag också. Nej, vänta, jag får se om det får bra. Så. Men
så sitter han där och gör sitt ljud. Jag bara, Erik, kan du sluta? Han bara, stör det här dig? Jag bara, ja. Han bara, hur kan det här störa dig? Jag bara, för att det låter jobbigt. Han bara, du bara, sluta. Han bara, du kan inte höra det här. Så är det inte. Så. Jo, det är det. Fan. Kolla. Jag vet inte vad jag gör. Och så ska jag sätta så här små granar på det. Nej, men jag ska svara på hur jag retar upp. Nej, det är du retar upp mig. Okej. Okay. Ja, hon retar upp mig. När hon alltid ska säga att jag är ute och flänger. om jag är typ hos en kompis eller något. Så bara, jag måste ute och flänga till någon. Du var ute på stan och... Nej, det har jag inte. Jag är hos en kompis. Han är ute och flänger hela tiden. Har ni bråkat med varandra? Egentligen inte. Nej, det är faktiskt jättekonstigt. Det är liksom en syster och en bror som aldrig bråkar. Aldrig, verkligen. Det är bara när han sitter och gör sina ljud och jobbar med Erik, kan du hålla käften? Annars bråkar vi aldrig. Nej. Och jag är aldrig här på dig. Det var du som är med. Jag skriver god jul i alla fall, men det blir inget bra. Jag kan visa hur långt jag har kommit. Det här har jag gjort en skorsten, den har inte gjort något mer. Next question is, favoritsak med varandra? Jag skulle väl typ säga att vi är ganska nära, alltså att vi inte bråkar och håller på. Och att vi kan prata med varandra om saker typ. Fett bror. Jag säger samma. Kres ut. Vad ser du? Alltså varför satt jag hit de här gröna? Man ser ingenting. Nej, alla mina vänner kommer mobba dig för att du är med den här videon. Ja. Hans lärare har sett mina videos. Shout out till dig som han lärare som är mentor till Erik. Men Erik, vad är det? Du vet att hon kommer se det där? Ja. Shout out till dig. Nu är det bara bruna kvar. Fan då? Det är också en fin färg. Hemma det bara finns en grön kvar. Och så åt du upp det. Julia, det här då. 1, 2, 3. Har ett minne tillsammans. Nu ska jag inte stappa. Men ni kan få se hur det ser ut. Man tror att jag bara slängt på massa. Det står god jul. Favoritminne, det kanske var... Det är tråkigt att bara... Ja, när vi var i kypen. Ja, precis. Det är jättetråkigt. Ja, men... Alla i min skola kommer se det här. Ja, jag skulle säga alla våra minnen är mitt favorit. Ja. Det räcker inte till nästa sida. Jo. Du får åka. Gå till Ica. Nu ska jag gå till Ica. Här då. Ah! Gud, fel. Där på 3, 1, 2, 3. Man verkar inte ens snygg där när du stressar mig. Mm. Om hela er familj var säker och huset brann, vad skulle du ta med dig då? Gitarren. Nej, jag hade tagit dator och telefon. Men så. Nej. Och smink. Nej, jag hade tagit telefon. Hade tagit. Sen gitarren. Ja, men alltså telefonen är ju inte direkt jobbig att ta med. Nej, den har man ju säkert i fickan ändå om det börjar brinna. Ja, men inte om du ligger och sover. Android eller iPhone? iPhone! Gissa. 100%. Kan jag få gitarren med din? Ja. Bror, skorstenen! Bror, glömde den. Vi ska bara snabbt ringa, ja! Var är det så här, när konkurrerar ni med varandra? När vi tävlar. Men jag har ingen aning. Alltså den där kan jag komma på som båda är bra på. Det är väl typ så här med skolan, alltså så här betyg och sånt. Ja, det är fan sant. Nej, det gör vi inte, men det är sant. Han tror att vi är jätteskrytiga. Varför? För att vi är duktiga i skolan. Oj. Nej. Vet ni vad jag gjorde? Fan! Ja, det vart inga granar. Men du kan ju få upp dem till nästa eller ha jättefickor. Nej, egentligen inte. Men jag vill inte äta dem. Blås. Ta upp dem i handen och så blåser det. Ja, du har 2 kvar. Yeah. Men är det kväll? Nej. Jag tycker det blev ganska fint. Ena sidan för mig var fin.
Vad ska jag göra här, Erik? Äta. Jag känner mig färdig. De blev ju fantastiska. Om ni får kommentera vem som vann. Mm. Fick du med jultomten? Vi ses nästa när så står god jul. Hon sitter på sina knän. Nej. Julia är 1,69. Nej, det är 1,71. Hon är 1,71, jag är 1,84. Det var bara en lilla pepparkaksljusvideo som typ blev en timme lång, så den blev inte så himla liten. Men jag hoppas att ni tyckte om den. Mm. Gilla i så fall. Bye! Hej då! Hej då!